Här har vi nu den lilla tv-apparaten. Och var ska vi sätta den? Inte här vid fönstret, för då kan vi inte se mot ljuset. Inte heller på motsatta sidan, här. Därför att då faller ljuset rätt in i bilden och vi ser ingenting. Men ska vi ta och sätta den här då kanske? Nej, det är inte särskilt bra. Därför då måste vi flytta hela den här möbelgruppen för att kunna sitta och avnjuta bilden där. Och det är ju inte så lustigt när man helt enkelt kan sätta apparaten här. Det är bara att droppa ner och göra det bekvämt för sig med vänner och bekanta. Så kom televisionen. Den 4 september 1956 inleds reguljära tv-sändningar från Nackamasten. Att bättre se och följa kampen på idrottsbanorna. Att nästan möta våra favoriter. Att varmt personligt närvara vid andakten. Att glädja barnen med en rolig lek. Att lära oss vad lilla minsten kräver. En bild att se. Ett ord att höra. En väg mot kunskap, vetande och andlig mognad. Trots intensiv marknadsföring och stora förhoppningar är intresset för televisionen initialt skralt. Få unnar sig lyxen med tv-apparat i hemmet. Ett globalt sportevenemang möblerar emellertid om folkhemmet. Första kvarten i Sveriges, ett strålande spel helt enkelt, kanske det bästa som ett svenskt lag någonsin presterat. Tyske målvakten Herkenrath hade det hett om öronen. Med fotbolls-VM 58 kom världen till Sverige och in i vardagsrummen. Det här är fotbollens stora dag i Sverige. Fotbollens största dag genom tiderna. En dröm har gått i uppfyllelse. Sverige i en VM-final. Ett sånt där faktum som man med nöje ska berätta för sina barnbarn. Under VM säljs 1000 tv-apparater varje dag. Tidigare uppgivna handlare jublar. Här är en boll till Agnes Simonsson ute på högerkanten. Agnes slår in passning. Nisse Lidon tar ner den. Fintar Sito, går loss och skjuter en flack boll förbi Gilmar. 1-0 till Sverige. Året efter inleds också en långlivad tv-klassiker. TV-pucken 1959. I slut vår första turnering. Mästare är Värmland som har i finalen slagit Stockholm med 2-0. Men det dröjer till nästa decennium innan tv-sportens verkliga megasuccé föds. Mm-hmm.